Hej, Johan Falk heter jag. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Vi har kommit fram till det mest spännande av alla videor hittills när det handlar om T82 och T83, åtminstone av dem jag har spelat in. Vi ska kolla på vad som händer och hur man kan utnyttja att sätta in flera funktioner i samma graf eller samma fönster här. Vi har här, jag gjorde om skalan lite grann, men vi har här funktionen x upphöjt med x. Tidigare så hade vi också den här funktionen när jag har tagit bort den så den inte syns. Så vi har bara x upphöjt med x som syns här. Jag har sett att man kan använda trace här för att ta reda på olika funktionsvärden. Vi kan använda tabeller och sånt där. Nu, eller så här, jag ska visa er två saker. Först en snabb grej. Om man vill veta vad är funktionsvärden när x är lika med sig 1,5. Så kunde vi gå in i tabellen och få reda på sådana saker. Vi kan också gå in i calc här. Kalkylering. Second calc. Om vi väljer value här. Det var lite grann där jag var ute efter innan, tror jag, i typ två videor sedan eller sånt. Utvärdera funktionen eval x när x är lika med 1,5. Enter. När x är 1,5 så är y lika med det här. Whatever. Men ibland så har man det omvända. Man vill veta alltså, vilket x måste vi ha för att y ska vara lika med 3 till exempel. Då kan man veta runt lite grann här. Vi höjer upp x. Om x går till 2, när man nu trace ska jag ha vanliga på med. Om x går till 1,78 eller så, då har vi 2,8 här. Ta ett litet steg upp, 1,80 någonting, 82 typ. Då har vi gått över 3. Så någonstans här emellan ligger det x-värde som ger oss att y är lika med 3. Men var då? Då kan man gå till sin y lika med, okay, vår lista med funktioner. Och sen skriver vi in en ny funktion. Och här skriver jag in en väldigt enkel funktion. Det är funktionen som är konstant lika med 3. Bläpp. Så ska vi kolla hur den ser ut. Här kommer första funktionen som vi har. Här kommer andra funktionen. Andra funktionen är väldigt, så här, inte så spännande. Men väldigt användbar. Kolla in det här nu då. Second calc. Här finns det en grej som heter intersect. Som man använder för att hitta skärningspunkter mellan olika funktioner. Sjukt bra. Enter. Då frågar räknaren first curve. Vilken är den första kurvan du vill beräkna skärningspunkten mellan? Då kan man använda uppåt och neråt här för att växla. Vi ser att det står 2 och 3 där. Och den här markören blinkar också på olika kurvor. Okej, vi tar den här x upphöjt med x. Den ska skära någon kurva. Vilken kurva då? Frågar en second curve. Jo, den här y lika med 3. Och då säger den, vill du gissa var någonstans den här skär någonstans? Eller skär? Kan vi försöka göra det? Nej, det vill jag inte. Enter. Räknar. Så kommer vi fram till y är lika med 3 när x är lika med 1,825455. Right, coolt. Det kan vi faktiskt testa. Om jag tar en second quit. Nu har x fått det värdet för vi har liksom, markören har flyttats i grafen. Där är vi den. Så testar vi x. Upphöjt med x. Vänta, 3. Sweet. Kan vi kolla om det här kanske är ett bråktal. Vem vet, det här kanske är ett jättesnyggt bråk. Vi testar att... vänta. Vi testar att ta x i bråkform. Kommer de tycka, nej, det går inte. För det här är inte ett bråktal, det här är ett irrationellt tal. Det visste jag redan. Eller hade jag starkt på att känna i alla fall. Okej. Det här är fetigt om man vill ha ett bestämt y-värde. Liksom. När är den här konstiga funktionen, lika med 3? Men man skulle kunna också ha två olika funktioner. Nu går hit. Nu tar jag bort den här y lika med 3 och lägger på den här första funktionen. Får vi se hur den här ser ut då. Där har vi första, den raka linjen som går neråt. Blablabla. Och här har vi vår väldigt branta kurva. När korsar de här varandra då? Det kan vi också ta reda på med calc. Intersect. Första kurvan är vår raka linje. Andra kurvan är vår exponentiella linje. Gissa. Ja, vi kan flytta så nära vi kan. Då kommer det gå fortare när man får den här räkna. Enter. Då säger de att när x är lika med 2,079 och så vidare. Då har de här funktionerna samma värde.
Då är x upphöjt med x samma sak som 5 minus 0,2x. Och just nu så spelar det inte så stor roll för oss. Men man kan ibland behöva matcha två olika funktioner med varandra för att se när man har samma värde. I matematiska tillämpningar så är det här väldigt användbart. Och du kommer säkert träffa på rätt mycket sånt i din matte i skolan. För att öva på sånt. Det var väl det skulle jag säga. Jag tror inte vi har så mycket mer att hålla på med här. Nej. Jag hoppas du har haft jättekul. Jo förresten, jag kan nämna ett par saker till. Här inne i kalk. Value såg vi. Det har man för att räkna ut ett bestämt värde. Vi måtte inte x-värde för ut ett y-värde. Root här. Det ger nollställen. Ställen där funktionen är noll. Minimum och maximum ger dig maxvärde och minsta värde för en funktion. Och alla de här tre letar inom ett intervall som du bestämmer. Du kan ju se faktiskt här. Vi tar minimum. Enter. Ska vi hitta minsta värdet på vår funktion, exponentiella funktionen. För den går ner under 1 ett tag. Ser 0,75 typ. 0,73, 72, 70. 69, den är ganska låg. Nu börjar den gå upp igen. Okej. Vi ska hitta var någonstans den är som lägst. Vi börjar här till vänster om lägsta punkten. Nu syns inte riktigt det, men trycker enter här. Och så söker vi upp till här. Nu har den gått ner en bit och sen upp igen. Det syns inte här, men den har gjort det. Enter. Så leta mellan de här punkterna efter den minsta punkten på kurvan med ett minimum. Vill du gissa var den sån som ligger? Nej, tryck enter. Plopp. Så säger att minimum är när x är lika med 0,3678 något sånt. Och då är funktionens minsta värde som den kan få någonsin är det här. Åtminstone på det här intervallet. Och det här är också ett irrationellt tal. Nu är du klar till halvall. Det blev en lång video. Hoppas du har haft kul. Vi ses väl så småningom. Tack och hej.